Får vi grön flagg för rött täcke, Hoppas Express, blått Hallihå Boje, vitt Orion och gult Darwin. Ska vi se? Där går boxen upp. Ja, det är nummer 5, Darwin, som tar en ledning före box 2, Hallihå Boje. Det är fortfarande Darwin. Nej, det är inte det. Det är Hallihå Boje som nu har gått om på innern. Hallihå Boje och Darwin ger inte upp utan utmanar in på upploppet. Men det är väl box 2, Hallihå Boje. Jajamän. Men oj vad jämnt det blev. Och Orion tror jag kom 3 och Hoppas Express 4. Grattis Gary. Tackar. Tredje segern i rad nu. Jajamän. Hon går från klarhet till klarhet. Ja, det känns så. Det är lite fart som fattas sen, men ja. Hon vinner mycket just hon nu. Hon har en del att brås på. Ja, det är verkligen. Ja, det var en tuff seger för det var hårt ända in på mållinjen. Ja, precis. Hon vart utmanad där på slutet igen. Då. Hon var ju klar ledning, men sen kom hon väldigt starkt på slutet där. Ja, stort grattis. Tackar.